Laserbeskjutningar av flygplan över Orust kan vara på väg att få sin förklaring. Kenneth Andersson i Ellös misstänker att det rör sig om ett elektriskt fenomen i en högspänningsledning. Han såg det nämligen själv. Jo, strax efter 8 på söndagskväll klockan 8. Då åker det upp en ljusbåge med en stor klot och så smäller det bara till. Och så försvinner strömmen helt och hållet. Ja. Och detta upprepades 4 gånger. Den första smällen till blått sken i den och lila. Men de andra var 3 kritvita sken. Pang, så här är det, och så går strömmen borta. Ja. Och det är ett enormt sken upp i luften. Om Kennets teori skulle stämma så har alltså polisen fått en alternativ förklaring till de misstänkta laserstrålar som störde flygtrafiken över Orust i söndags. Utredningen om misstänkt luftfartssabotage kan därmed ta en helt ny vändning. Polisen säger till Västnytt att vittnesmålet från Kenneth bedöms som trovärdigt. Jag förklarar för dem vad jag trodde, att det var en elektrisk överspänning och så blir det en sån där ljusbåge, va, och det här, va. Ja. Och tidpunkten för polisen? Den stämmer exakt. Den stämmer exakt. Stämmer exakt, gör det. Ja. Det börjar 7:05 och den sista ljusbågen som var där, den var ungefär 8:45. Vad tänkte du sen då när du läste och fick höra på Västnytt bland annat om de här laserstrålarna? Så tänkte jag säga, de pratar om de här laserstrålarna, men det finns inga laserstrålar som kan nå 12 000 meter upp. Jag kan inte tänka mig det, va? Kraftbolaget Vattenfall säger till Västnytt att ljusbågarna som Kenneth har sett med största sannolikhet kommer från högspänningsledningen. Efter stormen Egon har det fastnat salt på isolatorer, vilket då kan leda till överslag. Om man jämför en vanlig blixt så är detta 100 gånger starkare. Kenneth är övertygad om att det är de ljusbågarna som även piloterna har sett. Det såg ut ungefär som en stor måne, kan man säga. Ja. Och sedan när den kom upp i luften en bit så lyste den ju enormt och så bara den liksom försvann. Den här historien kommer vi förstås att följa upp i Västnytt, så fortsätt titta på oss så ska ni få svaret i sinom tid. Nu går vi till en väderprognos.